Ja, det som jag ser som möjligheter med det här avtalet är ju faktiskt att det finns ett tryck på lokala parter. Man ålägger centrala parter, ålägger lokala parter att göra ett arbete ute på varje skola och för varje medarbetare. Och det handlar om arbetsmiljöfrågorna, det handlar om att man ska titta på arbetsbelastning, arbetstid, arbetsmiljö. Man pratar om den här skolosan, alltså ett systematiskt arbetsmiljöarbete, att det sätter tryck i de här frågorna. Och man pratar om kompetensförsörjningen på både kort sikt och på lång sikt. Att man helt enkelt måste skapa en arbetsmiljö ute för att det ska vara attraktivt att vara lärare och studie- och yrkesvägledare. Ja, det har vi. Och det är jag faktiskt riktigt glad över. Och det känns riktigt bra. För det här var ett riktigt dåligt förslag från SKLs sida. Och jag tror att de inte riktigt hade förstått hur skolan fungerade. Det visade sig i det här arbetet som medlarna ålade ju parterna över sommaren att göra ett arbete och titta på hur SKLs förslag skulle fungera och hur de nuvarande turordningsreglerna som vi tycker då ska vara kvar, hur det skulle fungera. Och det är ganska stor skillnad. Och det tror jag att man faktiskt inte visste hur det var. Och den vetskapen har nu landat någonstans på SKL i alla fall. Och det är det som har bidragit till att vi får kvar de turordningsregler som vi har. Man visste inte hur lärare var anställda. Jag som har samhällskunskap i historia, då trodde man att jag var anställd. Att Åsa Fahlén 50% samhällskunskap, 50% historia. Och så ser det inte ut. Ja, det är ju ett medlarbud och det innebär ju att medlarna tar ju saker och ting ifrån det som vi har skickat in och det som arbetsgivaren har skickat in. Men jag ser ju ändå med tillfredsställelse på att det är väldigt mycket av de sakerna som vi har fört fram som medlarna tagit fasta på. Och faktiskt lite mindre av SKLs saker. Sen är det väl en del skrivningar som jag tycker är lite onödiga. Som kanske inte spelar någon större roll. Kan du ge några exempel på det? Ja, det handlar till exempel om lovskola. Man vill ju gärna ha andra möjligheter att organisera lärares arbetstid. Och då finns det ett appendix tror jag det är, i avtalet. Där man visar på hur man kan använda bilaga M, ett oerhört modernt och flexibelt arbetstidsavtal. Hur man kan arbeta med det för att lösa lovskolan. Men också att det ska utvärderas sen. Och det är klart att vi tycker att det funkar som det är idag. Men arbetsgivaren vill ju då att vi skulle titta på det. Så att det är inte någon förlust, men det är kanske en onödig skrivning. Och sen när man ska säga någonting mer så är det klart att vi kanske på vissa ställen har velat ha skarpare skrivningar. Men det är ändå tillräckligt mycket för att man ska kunna ha någonting att ta tag i och hänga upp saker och ting på.